huvudet. Ska polla med idag? Den bilden kommer vi ta här. Ska polla med idag? Ja. Så kommer vi vara. Ja. Pollan kan ta paus, hon nailade ett tag. Är det så? Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Det kan ju vara vad som helst ju. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.